Alltså, jag har ju drömt om ett sånt här hus hela livet. Tänk, ska vi bo här och vara lyckliga i alla våra dagar? Ja, det ska vara lyckligt. Alltså, det är så pirrigt. Och alltså, när vi såg huset trodde jag inte mina ögon. Alltså, gud, jag tror jag dör. Det är precis som jag har föreställt mig. Det är helt underbart, älskling. Kolla vad fint, älskling. Här kan vi sitta och mysa på kvällarna. Ja, vad mysigt, älskling. Åh, men alltså, vi blir ju helt kära direkt. Första gången när vi såg varandra. Ja, men första gången när vi såg huset. Ja, första gången när vi såg huset. Och när vi såg varandra. Mm. Och när vi såg varandra. Nej, men titta, älskling, vad fint. Åh, där kan vi sitta och bajsa. Vi sitter och bajsa, älskling. Åh, hela livet, du och jag. Nej, men gud, alltså jag dör, vad läskigt. Det är den största masken jag har sett. Nej, men jag orkar inte. Nej, jag orkar inte heller. Men alltså, man blir ju faktiskt lite orolig. Man tänker så här, vad kommer det kosta liksom? Ja, det är mycket att fixa i det. Och här tänker vi att vi ska ha en kristallkrona i vintage. Alltså, det kommer bli så himla fint. Det finns ju inget tak. Men det kommer väl sen på väggarna, tänker jag. Men väggarna? Ja, väggarna de har på sidorna, eller? Det finns ju knappt några väggar. Det finns ju knappt ett hus. Kommer det bli dyrt då, eller? Ja, det kan dra iväg lite. Vi kunde ju inte veta att det skulle vara så mycket att fixa. Så det... ja, hur skulle vi kunna veta det? Vi har ju aldrig köpt ett hus. Alltså, jag har aldrig sett en så stor faktura hela mitt liv. Ja, det är tur att det är Kanal 5 som betalar det här. Men det fick vi inte lov att säga. Eller? Just det. Fan också.